Björnjakt 2022, 21 augusti. Jag har precis kommit fram till mina kompisar i Föllinge, Jens och Axel, och ska testa att släppa hundarna här. Isabella har tagit 200 och åkt iväg med farsan ner mot Sollefteå och ska släppa 200 där. Norskarna här som jag brukar ha här på björnjakt har tagit 200 och far nedanför Sollefteå och ska prova där. Så idag är vi utspridd. Får vi se om vi lyckas få upp någon björn idag. Det är varmt och fuktigt. Men vi ska göra ett försök. Får vi se hur det går. Nu har de haft björn här på en sån här laglig hotell som de har registrerat i bergen. Så nu ska vi runda bergen, för någonstans har björn gått in eller ut. Ska vi se om man har hittat spåren. Ja, nu fick vi upptag med Fia. Eller hon började skälla lite grann. Och då vet jag att då är det hett. Så då släppte jag dit Blixt också, min unghund. Och han är i kapp. Och det är själv för fullt. Så jag och Axel, vi kommer hålla oss här kring bakspåret och täcka den här vägen. En gammal traktorväg. Och det är ju postare runt om oss, så förhoppningsvis går ut på någon postare, eller så blir det ståndskall så jag och Axel får smyga in. Det vore ju det bästa, men vi är 460 meter från hundarna just nu. Och nu har jag fått snäpar från norskarna och de har följt ståndskall nere dit de for med Aston och Norma. Så det är ju jäkla roligt. Två ekipage som håller på med björn just nu. Så får vi hoppas att Isabella och farsan kanske lyckas hitta åt någon björn där de är med Bunjak och Oskar. Vi får se. Det är bara att kämpa på. Men jävligt kvavt och dålig luft. Man blir alldeles slut av att gå bara. Jag tror Axel. Det blir bra det här. Jag tror det jag också. Ja, här hoppar vi lite fram och tillbaka på premiärdagen. Här får ni följa med mina vänner från Norge som har lånat Aston och far ner till Undrom på en jakt.
lyssna i dem. Är det? Ja, det är det. Ja, Björn, sätt dig till det. Kom. Ja, jag ska försöka. Gå fram. Han sitter i träd så inte klottrar den. Kan vi klottra fel, Karl? Ja, fel. Vi må kobla hon. Men du må gå fort her. En till! Nej! Gå fram! Oj! Ja. Här kan det se lite läskigt ut, men jag har fullt förtroende för Jim som är en van hundförare. Och han har koll på vart Aston är någonstans när han skjuter. Och det är bra att han får liv av Björn så fort som möjligt, för annars kan Aston ryka ihop med honom och bli skadad resten av hösten. Oj, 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 oj. Bra stund! Bra! Är du duktig! Är du en flink? Björn ligger, jag har skjutit mitt livs första älg, Björn. Björn ligger! Bra stund! Det var bra. Det var bra en kompo av din här sida av... Ja, gratis! Ja. Tackar! Jag vet inte fan hur jag träffar sån. Jag fick komma på vägen. Rätt in i ryggen så han var bakporten och av. Fy fan vad bra. Visst du, ja. Där ja. Ska ha med hon nu eller? Nej, inte det. Ja. Aston. Ja, jag fick ta någon bild av så han ringde. Lyckan. Ja, grattis till er också då. Ja, jag tror du må bara... Tack för det. Hittade ett obs på Björnbacke. Var jag spåra där. Fick tag på en blistånd. Försökte gå på det, men där var det sly och rems och fanstyg, så det gick väl lös. Men efter fortsatte och hund ställde, så det tog oss nästan en timme att ta oss fram till nästa ställe. Och så hade han klättrat upp i en tall. Så fick jag skjuta min livs första björn. Tack vare två fina hundförare från Norge. Gratulerar. Och jättefin hund. Gratulerar. Tack så mycket. Tack för att vi fick komma. Ja, och välkommen. Ni kommer imorgon också. Såg du någon träsatt, ja? Ja, det var så. Ja, jämnskolan.
på väg hemöver och ska fara och ansluta till de andra som har haft jakt hela morgon hemma. De har tagit fast Aston nu och satt sig och grillat korv. Så får vi se om jag tar bunjak och far dit och släpper han i det där området där de har haft björn. Får vi se hur det går. Han verkar ha blivit lite slut, Aston. Han har ju jagat hårt nu en par dagar, så det är inget konstigt. Så då provar vi med bunjak. Jag är på väg in på Stånskar för bunjak. Han står här själv. Aston hade hållit på med den här björn tidigare. Men till slut hade han tröttnat, så de tog fast han. Och så gjorde de ett avbrott och väntade på att jag skulle komma hem från Föllinge. Får vi hit och prova med bunjak efter 2 timmar. Vart upptag till slut och nu är Stånskall. Så jag är på väg dit. Nu kör vi. Bra bunjak! Duktig bunjak! Duktig bunjak! Duktig gammal bunken! 11-åriga bunke!
Bucken! Bra Bucken! Oj, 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 oj. Bunke, bunke, bunke. Bunke, bunke, bunke. Oh. Elvariga bunjak. På ståndskall. Ja! Bra, kom bunjak. Kom bunke. Duktig bunken. Fy fan vad kul. Bra bunjak. Elvariga bunjak. På ståndskall. Alltså fy fan. Vad roligt. De har hållit på med den här björnen hela dagen här hemma och jag får till Föllinge och Axel fick skjuta en björn där och Monka var in på björn flera gånger och inte kommit till skott och så de slog paus och tog fast Aston. Han hade jobbat 4 timmar med den här björn själv och han verkade bli lite trött i huvudet så jag sa jag kommer hem från Föllinge, ta paus och kaffe och fika så kommer jag testa med någon annan hund. Och då släppte jag bunjak nere vid bäcken där Aston hade hållit på och han drog iväg och gjorde några ringar och verkade som att han inte riktigt hittade åt han. Men till slut då släppte han några skall och så for det över en väg. Och så sen då var det lite mer skall och sen stånskall. Och så får jag gå in här med bunke. Yes! Så jävla lyckat. Stor fin björn. Ja. Blev lite känslorusning. Han är ju över 11 år nu bunjak. Och man vet ju aldrig när man får läge att skjuta en björn fram på stångskallen. Han blev lite långsam. Och, men ändå bra form och. Man blir tacksam för varje gång man får göra det. Därför blir det känslosamt. Eller hur, Bunke? Ja. Och det var så riset först. Jag tänkte det är ju typiskt att man alltid hamnar i sånt här. Det är ju så på björnjakt. Men så gick det sakta in och ställde sig i den här gamgranskogen. Och så gick jag lite så jag var lite på förhåll emot var det har gått. Och så ser jag att det gick fot om fot i princip. Och stod. Fot om fot stod. Så jag satt med 100 meter ifrån och väntade. Till slut kom björn ut och stå och titta på bunjak i en glugg här, men då var det riset och jag såg inte bunjak så satt och tittade på honom ganska länge och så sen då tog han ett steg till fram och då fick jag fritt fram på björn och klämde till och det tog bra. En fin björn. Jäkligt fin. Komma lilla Ines ska få se sin första björn. Mm. Ja, knappast sista Ines. Nej, det är nog inte sista björnen du sitter bredvid tror jag. Åh,
Och pappa var ute i björnskogen. Och Ine satt på pass. Ja. Har det gått bra? Ja. Ja. Vad spännande. Var det spännande på björnjakt, Ines? Ja. Ja, var det spännande på björnjakt? Lyssna på gambunken. Då var du nära idag, Monke. Ja. Flera gånger. Ja, tre gånger. Men det ville sig inte. Nej. Men du skymtade, skymtade han, va? Ja, jag fick se han. Jajamän. Det var roligt. Hur nära var ni då? Det var väl 20 meter då, kanske. Jajamän. Ja, han skötte så bra Aston i alla fall. Ja, jättebra. Ja. Vad roligt. Ja. Är det någon postare som har haft bra skällning nära sig då? Ingen. Jo, det är bara Monke som har hört honom. När Monke var smög där, då hade vi ju skällning. Så det hördes väldigt tydligt. Men det var ju ändå någon kilometer ifrån. Men det var ju spännande ändå. För att det hördes ju jättetydligt. Ja. Ja, men en lyckad dag. Mycket. Ja. Ja. Så. Ines första björnbild. Väl dokumenterad. Paparazzi här, vet du. Paparazzi. Skogen. For tre i morse och nu är klockan 3:30. Vi siktade och klar på väg upp till Nagasjön på slakteriet där. Ska de flåa och så vidare. Jag fick fara hem med hundarna så de får äta och vila upp sig ifall det blir jakt imorgon. Det vart ju en väldigt lyckad dag. Två björnar för hundarna idag. Lite synd att inte Monke fick komma åt och skjuta då han och Maja var så nära. Och Aston gjorde så bra jobb, men så där är det. Det är tätt och jäkligt och det är inte så jäkla lätt alla gånger. Det var ju bättre skog där jag fick skjuta, så det. Nu blir det hem och mata hundar. Ta en dusch. Och så ska vi på middag med Emilia och John. Surra lite om dagen. Planera nya jakter. Och dricka en öl. Och ha trevligt. Jävla bra dag. Ja, då var jag på väg upp till Föllinge igen. Kul. Det är en kall och fin morgon. Så idag hoppas jag vi får jakt. I den här temperaturen är det fint för hundarna. Axel är laddad. Det har varit lugnt där uppe nu bra länge, men nu är de uppe där och ska jaga älg. Så är de mer aktiv på marken. Vi får se vad det blir av den här dagen. Så det är ID18 ni ska ha mest koll på. Det är som säkrast.
säkraste kortet. Ung hundan kan ju balla ur han. Ja. Men håll koll på 18. En registrerad återlock som bara var framme björnar. Och då går vi i det berget där de har den där åten och letar ut spåret. För någonstans har han gått in och någonstans har han gått ut. Så där är bara att leta åt vart han har tagit vägen. Det är fin mark, bra postare, så idag tror jag det går vägen. Jag hoppas det. Hundarna har kämpat hårt nu i värmen. Ett par dagar så nu förtjänar de lite belöning. Då var hundarna på spår. Får vi se vad det blir. Vilken jaktmorgon. Minusgrader. Och så kom solen upp och hundarna har fått upptag på björn.
Högt i Aston! Bra bobbar! Bra Aston! Duktig Aston! Duktig Aston! Duktig gubben! Duktig! Blixt! Kom! Det där... Åh, fy fan vad jävla skönt! Det där var roligaste björn vi har skjutit tillsammans hittills. Alltså vilket jävla hundjobb! Det här är fjärde för mina hundar nu. Ja. Men vilken fin skog att smyga i. Helvete fint läge. Va? Alltså när vi på premiären när vi hade det drömläget som inte kom med på film. Ja. Tänkte jag, jag kommer aldrig få skjuta in en gallring. Någonsin igen. Samma höst. Ligger han här? Nu ligger han här. Jag ska ropa. Bra Aston! Bra Brixton! Duktig Brixt! Ja, det gick bra det. Fick åka upp till Jämtland efter en dags älgjakt hemma. Det är slut på björnarna i Västernorrland. Så jag jagade älg igår. Och idag fick jag åka in på Jämtland och jaga björn istället för att vara hemma och jaga älg. Och det var roligt. Släppte Aston här och Axel på spår. Han började att ringa och ringa och till slut drog han iväg, så släppte jag även Blixt. Och det gick in på grannmarken. Ja, och där var det full älgjakt. Två poster fick se han, men vi gick tillbaks in i marken. På oss en sväng. Ja, vi stod på vägen och var jäkligt nära. Vi hörde hur björn kom rätt emot oss och flåsa. Uppe där vi hade släppt hundarna. Men han hörde, han fick nog vind av oss. Vind låg ryggen, rätt in emot honom. Så han stod där inne och vi hörde hur han stod och flåsa. Mm. Men så vinklade han längs vägen och då var han nära posterna här. Jävligt två poster, gick mitt emellan två poster, sen kan inte ha mer än 200 meter. Nästan synbart. Och så var det ståndskall, så var vi in på det. Vi har sett han två gånger nu innan som vi fick läge och Axel sköt han då. Det var Axels fjärde björn för mina hundar. Ja, det är ganska bra. Jag tror att han skjuter för alla hundar också. Ja. Även de unga. Ja. Ja, just det var för Oskar sist. Jajamän. Och nu var det Blixt. Ja. Det här kan inte bli bättre. Nej. En toppendag. Fin morgon, minusgrader och så kom solen upp över myren och trängde igenom frosten. Mm. Och ståndskall. Det kan inte bli så mycket bättre. Nu ska vi handdra ut den här björn. Men det var, vad är det, 300 meter till vägen eller vad sa du? Ja. Jajamän. Grattis Axel. Tack så mycket. Tack själv. Kul att ni har kollat på filmen. Det här var första avsnittet av flera. Så håll utkik på kanalen så kommer det mer material från mig och björnjakten 2022 framöver.